Det här satt ju en... Ja, vilken tur jag har att han inte sköt mot mig där. Välkommen tillbaka till lite Fortnite. Jag kör solo och jag ser ett par människor som är på väg här. Han kommer runt hörnet där, ja. Då tippar jag på att han kommer här inne. Alltså jag hatar de här stängslarna, det går inte att skjuta alltså. Eller stängsel är det ju inte heller för den delen. Nu kanske det är fritt att hoppa ner. Plocka på sig lite grejer. Bara hålla utkik där, ja. Mellan benen gick den verkligen då. Kändes ju sådär retarderat. Han hade ju vapen, varför gjorde han så? Får man ändå lov att säga att det var lite konstigt. Han hade ju lika väl kunnat stå där helt beredd med sina grejer. Jäklar vad det händer grejer. Han har inte sett mig, men han gör nu. Han sprang iväg eller? Ja, visserligen var han ju riktigt låg efter vi hade träffat han. Där var han ju. Varför väljer man att sitta helt öppet och låta bygg? Bygg. Bygg. Det var ju ett bra val i alla fall att plocka eller springa mot den droppen. Ta en snabb omladdning. 30 kvar. Alltid folk i Tilted Towers. Alltid skitsvår att träffa härifrån tycker jag. Jag ljög. Någon annan som träffade mig med. Jag har ingen jäkla aning om vad den andra personen sköt mig ifrån. Jag tyckte jag hörde han.
Det här satt ju en. Ja, vilken tur jag har att han inte sköt mot mig där. Han hade ju mig som en liten ask egentligen. Springer och kika om han hade något vettigt. Och han. Stå still. Men hur är det miss? Jag tycker jag skjuter mitt på. Där är jag. Där är ju faktiskt någon som har dött där nere. Rocket launcher och medpacks. Är det värt? Är det värt? Jag måste ändå flytta på mig så. Jag kommer löpa på honom. Jag måste ha övertaget där. Ah, jag som tyckte att jag sköt först där med rocket launchern. Han hade 26 HP kvar. Fy vad tråkigt. En tredje plats med 13 kills. Helt okej. 13 kills är ändå rätt bra. Tack så jättemycket för att alla kollade. Lämna gärna en like om du gillade videon och subscribe om du är ny.